Idag är det inte vilken dag som helst. Det är den 7 april och för 4 år sedan så inträffade det fruktansvärda terrordådet på Drottninggatan här i Stockholm. Gärningsmannen Rachmat Akilov kapade en lastbil och körde ihjäl 5 personer på gågatan. Jag tror att de flesta vet vad de gjorde den där fredags eftermiddagen och bär med sig minnet av händelsen. Och såklart de människor som dog. Och för att hedra det här så anordnas ikväll en streamad livekonsert med många kända artister. En av dem har vi med oss nu, Ida Wiklund, som vi också känner igen som undersköterskan som skrev en låt om corona. God morgon! Berätta om det här som kommer hända nu. God morgon! Ja, vi kommer att göra 2 saker idag. Dels så kommer vi ha den här digitala stödkonserten då för Ebbas änglar. Ebba var ju bara 11 år när hon gick bort i det här fruktansvärda terrordådet på Drottninggatan. Och Ebbas mamma Jeanette Åkerlund, hon har grundat den här stiftelsen, Ebbas änglar, till minne av Ebba och till förmån för barn då i Sverige som saknar ekonomiska förutsättningar för att kunna utöva sina talanger och ambitioner inom idrott och kultur. Så det känns jätteviktigt att bidra i det goda syftet. Så därför så ska vi ha den här stödkonserten ikväll där vi ska samla in pengar till stiftelsen. Klockan 19 kommer vi att ha den här livekonserten och det kommer vara via en YouTube-länk. Och då kommer man få skänka en valfri summa då via Swish. Och Janne Schaffer är ju en av initiativtagarna till det här. Och han har ju sett till att vi alla är smittfria ikväll. Kan vara värt att nämna. Och det kommer vara jag och Janne Schaffer. Det kommer vara Moa Lignell, Anna Salén, Jonas Gibbion, Tobias Wendeler och Claes av Geierstam som kommer att spela ikväll. Och sen släpper vi också den här låten som jag hör i bakgrunden. Ja, vi kan väl lyssna lite på låtarna också så absolut. Tittarna får höra. Ja. Med musik kan du plötsligt förstå alla orden i sången vi skrev för vår jord. För musiken i världen är språkliga gränser som vind i ditt hår. Tänk på människor. Jag berättar lite mer, Ida, om hur den här låten kom till. Ja. Den här låten heter ju För musiken och det är en del av det här projektet. Och det är ett samarbete med Ebbas änglar och en fantastisk artistskola i Åkersberga som heter Livat. Och även med 1,6 miljoner klubben som jobbar för musik och hälsa. Och den här låten är skriven av en fantastisk människa som heter Linda Rapp tillsammans med Lill Lindfors då och Staffan Attling och Jonas Öjvall. Och det är en riktig sån här We Are The World-känsla. Vi är jättemånga olika artister som medverkar på den här låten. Så det känns ju fantastiskt att vi har mötts i det här. Att det kan komma något fint ur någonting så fruktansvärt. Och jag hoppas verkligen att det kommer kunna bidra till någonting fint för de här ungdomarna. En ljusare värld. Musik förenar ju, som vi alla vet. Verkligen, jättefint. Man märker verkligen engagemanget. Vad har det betytt för dig att vara med i det här projektet? Ja, men jag har ju fått träffa fantastiska människor, alltså eldsjälar. Och jag kunde inte drömma om såna här fina möten. Det är ju liksom vänner för livet säkert och många fler samarbeten framöver hoppas jag på. Och så vill jag också passa på att rikta ett stort tack och en stor eloge till Jeanette Åkerlund, Ebbas mamma. Att hon orkar med det här liksom. Det är fantastiskt. Ja, det är det verkligen. Klockan 19 ikväll också. Konserten hittar man på YouTube. Man kan söka på Ebbas änglar för att hitta länken dit. Tack så mycket för att du ville vara med idag och uppmärksamma tack, det här. Snälla. Tack. Tusen tack, Ida Wiklund, en av dem som står bakom det här mycket fina projektet får man ju säga.